tror jag. Jag ska bara jag måste göra en grej helt enkelt, och det är hemskt bråttom just nu. Så vi syns väldigt snart. Vänta. Så ingen kan regla i den. Moje, alltså, Morgan, Johansson. Det går inte. Vad tycker du om Gotland? En annan gång! Okej, Mimi, nu är Moje borta. Nu drar vi en låt, bara du och jag. Kan jag få lite händer eller efter nu då? Va? Är du med Mimi? Jag ljuger så bra. Yeah! Lite klappar och lite händer upp i luften så. Ja. Jag ljuger så bra. Jag har mitt lås och hjärtans alla dörrar. Sagt upp ditt hyreskontrakt. Talat om för alla mina vänner. Den sista kortet där. Och går du omkring och tror jag är förtvivlad. Jag tror jag ligger här och gråter. Men baby, där är det fel. Man mister en så stor och tusen noter. Jag går och koppar och dricker lite drinkar. Och jag tänker bara på mig. Jag kan klara. Mina damer och herrar, får jag se händerna i stort B? Okej, vill ni höra hon har skriket? Okej. Jag ljuger så, ja jag ljuger.